Jag valde att plugga till sjuksköterska för att jag alltid någonstans har vetat att jag vill jobba med människor och för att se människor på olika sätt helt enkelt. Dels bor jag i Norrköping, så Linköpings universitet har alltid varit förstahandsalternativet. Men sen har man hört väldigt bra om Linköping och ja, det kändes helt enkelt rätt. PBL är väldigt spännande. Man slutar aldrig lära sig. Det finns alltid någonting mer man kan lära sig. Och ja, det finns lite delade meningar, men ofta så är PBL väldigt bra. Det bästa med att läsa till sjuksköterska är att man får träffa så mycket olika människor. Vara ute på VFU, lära sig någonting nytt hela tiden. Och man märker verkligen att det finns så himla mycket man kan lära sig. Det bästa med Linköpings universitet är nog att det är väldigt öppet. Många olika perspektiv och mycket människor från olika håll hela tiden.